Här har vi en ny OnePlus, här har vi en gammal OnePlus. Bägge två heter OnePlus A3003 är modellnumret. Men det är faktiskt två helt olika telefoner, även om de faktiskt ser väldigt likadana ut. Det här är alltså den nya OnePlus 3T som den heter. Som har precis kommit nu och är uppdaterad med nya Snapdragon 821. Den har fått en 16 megapixel kamera som selfie-kamera här och den har fått större batteri. Om det är några andra skillnader med de här två telefonerna, det vet vi inte än, men det verkar vara en, precis som OnePlus 3, en extremt prisvärd telefon med väldigt mycket prestanda, väldigt mycket minne, 128 GB i den här och allt det till ett väldigt, väldigt lågt pris. Vi tyckte verkligen om OnePlus 3 och vi hoppas nu att OnePlus 3T är precis lika bra.